Going back to Ophio, back and forth, but we go from nothing lasts forever, no. God morgon, idag är det min sista vlogg för den här vloggveckan. Och idag är det den 18 juni och klockan är 10:29. Och idag, alltså det verkar vara jättefint väder ute och det ska vara ännu finare än vad det var igår. Och igår var det jättefint. Så jag vill typ så här ut och klippa gräset, för vi behöver verkligen klippa gräset. Och man brukar få lite färg när man klipper gräset. Så jag funderar typ på att klippa gräset för att få lite färg. Men ja, vi får se. Så det ska vi göra. Och sen ikväll så kommer jag hem till stan. Så ja, men jag vet inte riktigt exakt. Och så kanske vi ska ut. Jag kanske ska överköra lite med lilla bilen. Men det är inte säkert. Ja, vi får se. Men snart ska vi nog äta frukost. Så nu har vi ätit frukost och jag har duschat. Och nu tänkte jag att jag ska ut och klippa gräset. Ja, så är det jag tänker göra nu. Så får vi se sen vad som händer. Så nu har jag precis klippt gräs. Alltså jag är jättedöd, jag är helt död. Alltså, för gräsmattan är så himla ojämn. Så det är fy vad jobbigt, det är så varmt ut så jag bara. Men nu är de andra också ute i trädgården. Så jag tänker att jag ska hjälpa dem och se om de behöver hjälpa något. Nu ska vi gå och plocka lite rabarber. Så kanske vi gör en rabarberpaj eller något, eller lägger vi in i frysen. Men rabarber är så gott så det är bra. Så, nu har jag plockat, oj, nu tappar jag rabarber, men den ska typ, så, det blev en hel del. Så, nu är klockan typ 2:20 och vi ska alldeles strax åka och kolla, det finns en liten sjö här nere som vi aldrig har varit vid. Och ska se om det är liksom en fin sjö som man kan bada i, eller om det bara är liksom en sjö som inte går att bada i liksom. Så ja, det är det vi ska göra, så har vi packat med lite picknick och så, så det blir jättemysigt. Så, det är planen just nu. Hej Daisy! Sitter du där uppe? Ja.
Nu är kakorna ute ur ugnen och de ser jättebra ut. Och här har jag två pyttesmå som mamma och de ser små också. Men nu så gör jag lite så här rabarbersylt som rabarber ska packa förut. Så snart ska vi i sockret. Nu har vi grannens hund där på besök också. Svan! Hon är lite blyg. Kolla Svan! Så, nu har vi precis ätit fisksoppa till middag och det var jättegott. Och nu är klockan 8:30 och jag tänkte sätta mig och redigera och sen kommer vi åka hem till Göteborg igen. För mamma och de ska jobba imorgon. Så ja, och jag kommer få köra hem och jag är så taggad. Men ja, som sagt så tänkte jag bara redigera lite nu. Men jag tänkte att jag kommer avsluta dagens vlogg och vloggveckan. Så jag hoppas att verkligen att ni har gillat den här vloggveckan och gillar den här videon om ni vill ha fler vloggveckor i framtiden. Så hoppas jag att, ja, som sagt, att ni har gillat det, så hörs vi nästa video. Hej då! I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body.